avdelningen. Ska aktiv dödshjälp tillåtas i Sverige? Ja, nu väcks den här debatten av en 99-årig örebroare. Det är Mydie Ward som vill att frågan om att få hjälp att dö ska omvärderas i Sverige. I helgen firade hon sin 99-årsdag och nästa år fyller hon alltså 100 och hon säger att hon inte vill bli äldre än så. Och hon får stöd för sin åsikt om att det borde gå att få hjälp att dö när man levt färdigt. Är man klar i huvudet så borde man kunna få hjälp med att avsluta livet också. Man får hjälp med att avbryta ett liv när man är i fertil ålder som kvinna. Och då kan man fråga sig, borde inte alla människor ha rätt till sin kropp? Jag måste nog säga spontant att jag delar hennes syn på att man borde ha rätt att bestämma det här själv. Det är Anders Hesselborn, ordförande för Humanisterna i Örebro, som ger maj Divard sitt stöd. Anders Hesselborn vill att frågan om aktiv dödshjälp utreds av myndigheter och att det hålls en folkomröstning i frågan som en del i ett beslutsunderlag. Det handlar om ett värdigt avslut på sitt liv och rätten att få bestämma själv, säger han. Jag tror att det är många som tycker som oss, att man ska ha rätt till sin kropp. Men jag tror å andra sidan inte det ska tolkas till att alla ska kunna gå in på apoteket och köpa dödspiller, utan jag tror att förfarandena som ska vara associerade till att få den här hjälpen måste vara strikt formulerade och noggrant dokumenterade. Anders Hässelborn, ordförande i Humanisterna i och reporter var Kotka. Tre barn.